välkomna till Monza. Vet ni, jag kom precis innanför den dörren. Jag är inne på någonting som heter Gallerian i Stockholm. Och alltså där ute, där är det minusgrader, där är det riktigt kallt. Det är riktigt biter min näsa, känns alldeles så röd. Och det är ont och så när man är ute. Och sen när man kom in här så var det en varm fläkt som bara svepte över hela mig. Vid dörren då. Så jag blev alldeles varm och sa ett när jag kom in. Och så får det mig att tänka att när man får komma till Jesus och får komma till hans famn, då kan jag tänka mig att det är som ungefär här. Att det har varit kallt och jobbigt och bitande. Man fryser bara. Sen när man närmar sig Jesus och är med honom, då är det som en varm flykt som bara värmer hela mig när jag är frusen i kallt. Jag tänker att mycket som inte är bra där ute och ont och som strular och så, det är kallt och det är jobbigt och det som inte är vad Bibeln säger och vad som är Jesus plan och värld och vad det är. Det är liksom, då fryser man. Så fort man närmar sig, det kan man göra i bönen, eller med Bibeln, eller med maskinen eller sådär. Eller ändå när vi får komma till himlen, då är det som en varm fläkt. Prova att tänk på det en gång när du går in på någon sån här galleri eller köpcentra. Då brukar det vara en sån varm fläkt. Eller kanske i mataffären eller någonting. Då brukar det vara en sån varm fläkt som bara blåser på hela dig. Så det är varmt här inne. Så nu kan jag knäppa upp jackan snart. Nu börjar det bli varm. Det är bra. Att komma till Jesus, det är att få värme. Det är bra grejer. Ha en bra dag så syns vi imorgon. Hejdå!